Iris, för sjätte gången i Dalahjärna. Ja du, det är inte många som varken får eller kan göra så. Nej, efter start. Nej, inte. Och vi ska komma upp och tolka igenom det han gör. Ja, och du som pratar, Lars-Åke Allerhed, du är ju, brukar vara domare på plats.